blir man av med det då? Jag ska stänga av. Nej, jag vill inte knäppa här. Nej, det måste nog ta här. Jag vet inte. Ja, vem svar det nu då? Vems telefon var det? Anna-Karin. Kan du dansa då? Vad kan du dansa? Kan du dansa allt? Hon är jätteduktig. Jag dansar ju snart. Vi får se vad det blir. Jag dansar på måndagarna. Ja, nej, sitter du. Ja, men sitter. Massa nytt som inte jag kan. Ja.
Jag såg någon noter någon gång och det var någonting den här... Var det? Vad hette det? Irlands eller Shetlandsöarna? Mm. Låt från Shetlandsöarna. Den där, ja. Börja så. Ja, börja. Ja, det är målet.